I serien Sydeuropéer åker skridskor har vi nu kommit till Barcelona. Jag har ju tidigare tittat på greker och italienare och på sådana som har åkt. Så får man vara med på TV där också om man åker. Det här folknöjet pågår alltså i ett tält på Plaza Catalunya, alldeles där Ramblan börjar. Visste du att isrink heter gelépist på katalansk? Nej, det visste jag inte. Jag vet att det har gått illa förresten. Här ute är det sommar. Eller egentligen vinter, men ja.